Krönika. Jag känner mig sviken av Ullared. Någon måste ta striden för Morgan och Ola-Conny. Ullared, det här är oacceptabelt. Någon måste agera för Morgan och Ola-Connys framtid i rutan. Hens Angelica Hedlund tycker att det är dags att låta folket få som de vill. Vad händer egentligen med Ullared? Serien som slog ner som en bomb i TV-Sverige för 13 år sedan och hade överlägset bäst tittarsiffror i Kanal 5:s historia. Det var en total succé. Det var en total succé. Helt vanliga människor på jobbet och helt vanliga, shoppingsugna kunder utan filter. Ett koncept som egentligen var så simpelt, men som svensk TV sällan har skådat. Och alla blev folkkära. Ola-Conny, Morgan, Marita, Gunnel, Kjell, Åke. Till och med vd:n Boris blev glödhet. Men så hände något. När allt gick som på räls så kom pandemin och förstörde allt. Snipp snapp snut så var sagan tydligen slut. Sedan dess har det nämligen varit radiotystnad trots att alla vill ha tillbaka programmet. Världen började öppna upp igen, men Ullared har lyst med sin frånvaro i tablån. Varje gång jag pratar med de välkända TV-profilerna kommer vi alltid in på samma sak. Hur blir det egentligen med Ullared? Och vi har försökt reda ut. Ja, Ola-Conny och Morgan har personligen hört av oss till Discovery Plus och frågat. Nyligen fick Ola-Conny svaret, det vet vi inte än. Ja, Ola-Conny och Morgan har personligen hört av oss till Discovery Plus och frågat. Jahapp, inga besked alltså, trots att både alla vill ha tillbaka programmet. Ola-Conny är beredd att tacka ja med omedelbar verkan, Morgan tvekar inte en sekund och Marita har till och med löst en ny shoppingväninna efter att systern Gunnel gick bort i höstas. Det är min kompis, hon är lika galen som jag, förklarar Marita. Ullared-profilerna är trots allt fortfarande väldigt populära. Efter att Hent rapporterade om Morgans resa till Kanarieöarna blev han nedringd av fans. Med andra ord tror jag att många tittare saknar det här glada, lättsamma och folkliga som Ullared är väldigt ensamma om. Speciellt nu för tiden när svensk TV bara består av dokusåpor, renoveringsprogram och dejtingprogram. Det finns inget som är lika feelgood som Ullared, förutom Välkommen till Köping. Det är därför vi behöver Ullared, när allt annat bara är bråk, krig och död. Men trots detta så agerar ingen. Så vad är problemet? Alla vill ha tillbaka programmet, låt bara folket bestämma. Svik oss inte nu.